grejen är att jag käkar så jävla mycket kött hela tiden. Folk säger fan du är Sveriges största köttätare. Det låter som att jag är en jävla vikingboss liksom. Men det är det absolut inte. Det handlar om att jag äter väldigt mycket kött och vet, protein och protein och allt det. Så jag tänkte fan, det är dags för mig att kompensera lite. Så vi kör en vegan day idag. Men vi ska köra en calorie challenge. Fun fact, jag såg på TikTok. Ja. En sån här liten skala på vilka som äter mest kött i Sverige. Ja. Eller vilka som äter mest kött i världen. Och där var jag etta. Där stod det så här Sverige och så stod det Sampevet. Ja, det där är helt stört. Helt ärligt, jag tänkte köra en 10 000 calorie challenge vegan. Det var en grabb som skrev mig på Instagram DM. Kör till han, kommer här. Bam! Han skrev att jag borde testa det. Jag tänkte bara, fan, det kan nog vara jävligt kul. Jag körde ju 10 000 kalorier fruktgrejer nu i somras. Och det var jävligt svårt, det gick inte. Men jag tänkte bara, fan, om jag får käka annat som är... Ja, men fucking vegan. Det här är ju easy peasy, lemon squeezy. Alltså, vad tror du, Anton? Och just fan vad kul att du är i Stockholm. Ja, jag är i Stockholm. Välkommen hit. Vegans käk har typ mycket kalsis, säger jag. Det är alltså absolut, alltså, men jag vet inte vad som är. Typ, vissa säger bara, men du får inte käka fritering för det är olja och det är spår av... icke vegan. Nej, det är folk säger, jag fattar ingenting. Man, folk är galna. Ja, folk är galna. Jag ska käka veganskt idag. Och jag tänker, nej, dock. Så fort jag har uppnått de här 10 000 kalorierna, då får jag käka kött. Okej, så fort du klarar det här, ja, då kan vi käka burgers. Då käkar vi burgers, ja, exakt. Ja, men det blir skitbra. Fan, vilken jävla reklam de här får. Helt ärligt. Ja, det är... Fast vilket... Jag fattar liksom inte vilka... Ja, Ica Maxi. Ja, det står Maxi-pris. Ja. Vi är på Coop, by the way. De har bytt färg bara. Glöm inte att lämna like på den här videon. Prenumerera jättegärna på kanalen om du är ny. Vi har ju ett mål här, och det är att nå... Nej. Förra videon, då var det 10 000 likes. Så flippar Adem bilen, vilket kommer. Det kommer komma. Men 15 000 likes och jag flippar Samuels A7. Ja, jag ser ut som en minion, eller? Oh yeah! När vi var här på Ica och filmade för 2 år sedan, eller typ 1,5 år sedan. Alltså jag fattar inte, jag var inne med lite så här pocketcam och bara filmade. Och då bara kom det 2 ordningsvakter. Wow! Sen snackade jag med dem, okej, du får filma här. Men då ska vi gå med er hela tiden och kolla vad ni filmar så att ni inte filmar något konstigt. Jag bara, okej. Så vi gick runt med 2 vakter inne bredvid oss och bara filmade. Ja, jag kände mig som Lil Pump, mannen. Vi är verkligen här. Om det här väggbaconet. Det minns vad det ser ut. Det ser ju för fan ut som plast. Per 100 gram, 310 kal. 596. Vänta. Jag tänker helt vi tar det nu. Ja, jag får inte käka ägg. Nej, exakt. Du käkar inte vegetarianskt. Du käkar... Det är vegan. Det är veganskt. Eller vegetarian. Då har det varit easy peasy, lemon, bla bla bla. Här är en aioli med vitlök. Ja, då kommer man ju lukta skit. De här brukar jag käka hemma. 230 kal. Och det här var inte bra. Alltså. Jag kommer skita snött av det här. Då har vi 280 per 100 gram. Men hur kan det vara det? Kan någon fucking säga till mig att det här ser gott ut? Hur ser det ut? Hur ser det här ut? Så mycket godare står det på den. Vi letar efter en vegansk jordnötssmör. Nu kanske ni tänker bara, men fan, alla jordnötssmör är veganska. Nej, faktiskt inte. Kolla, det är ett blad där. Ett grönt blad. Då tänker jag direkt på att okej, det här måste ju vara någonting för the vegan kids liksom. Den här käkade jag när jag körde min veganvecka, så den lär vara OK. Ska jag vara helt nasty eller? Ska jag vara helt nasty? Uff, jag ska vara helt nasty. Jag tar en sån här istället. Den här är ju kalorifri, vet jag. Eller kalorifri, vad fan så är det där? Eller den här är... Det här är hur mycket kalorier som är smält. Det här vill man ju dricka. Det var 66 kalorier bara. Va? 100. Men inte den här mjölken, vad fan det här? Nej, det här är yoghurt. Nej, men det finns ju någon jävel som är vegansk i alla fall. Nej, den här. Men va? Var är kalorierna bara? Tänker liksom chips nu, sådär, nötter och hela den här biten. Jag tål inte alla nötter, så är det ju. Men det jag tål och... Det var veganska chips. Men alla chips är för fan veganska, eller? Det där kanske var en efterbliven fråga, men jag tror inte det. Flera smaksatta chips innehåller nämligen mjölkpulver. Ja. Exakt, det hör ni. Era köttätare. Usch för dig som äter kött. Fy! Shame. Ja, det är lite grönt på den. Ja, det står ju för fan vegan. Jag sa ju det. Alltså, när jag tänker på vegan chips så tänker jag på lin chips eller sådär. Ja, det är ju fan. De här också. Ja, det här också vegan. Här, jag slänger i alla de här, va? Veganska bönbollar. Jag älskar det på kvällen. Och då var det de här fiskobröden, vad fan det var. Stekte man det här i stekpannan. Tog den här klassiska hamburgardressingen och så var jag klar. Och det här tyckte jag var asnice liksom. Och sen när man hittade riktiga burgare. Och sen nu står vi med högrev och bringa och bara blandar det här. Det är för fan inte ens kött enligt mig. Billis kör ju en kampanj nu på en grön jävel. Den är äcklig eller? Den är ju grön, vadå inte får äta den här? Den här är ju vegan. Veggo. Hur många kan jag tänka på den här jävelen?
Vegansk såklart står det liksom. Ja men tack så mycket. Minns inte planet. Planet va? Vilket jävla plan? Jaha just det, när man stod så här. Och en stor applåd för Adrian som flög för första gången. En stor applåd till Adrian som flög för första gången. Var lite snabbt så här recap nu. Tror vi att vi har 10 000 kalorier i med två påsarna? Ja. Alltså jag tror att, ja men det gör det ju. Bara jordnötsburken med hinken. Så tänker jag att det är lav. Det kan vara lite du klämmer. Jo, jag kommer klämma den. Jag kommer klämma hela burken. Jag kommer vara surprisea hela YouTube. Alltså ni kan säga kagge. Den får ta stryk idag. Men det är lugnt, det gör den annars också. Då drar vi hem och käkar då. Alltså jag har inte käkat någonting idag. 12 timmar får jag på mig. Men jag kommer nog bara behöva kanske... Jag tror jag kommer göra det på 4 timmar. Jag tror du har 4. Ja men 4 timmar tror jag börjar klara på. Klockan är 13.25 nu och jag har inte käkat någonting idag. Vi drar väl hem och gör lite frukost. All right, Olof, vi är hemma nu. Klockan är faktiskt 13.58, så jag känner så här, vad händer? Jag tänkte dra igång vid 12 liksom. Jag vet inte riktigt vad jag ska börja med. Jag tror jag kör en... ska jag köra en shake först eller? Jag kör de här All Pro-grejerna. Min fråga bara till folket liksom. Här har vi en skagenröra. Skagenröra är ju inte vegan. Men här har de en skagenröra som smakar. Eller det är en vegansk skagenröra. Hur får man den att smaka som en skagenröra? För den smakar väldigt lik. Ja, men skagenröra är ju ägg. Ja, nej men exakt. Eller? Ja, jo, det är exakt, det är det och det är räkor och allt för det. Och skit. Så det är så här, har de gjort det här i någon labb, du vet så här. Det är lite som när man tar fram så här smaker till en Mocco eller proteinpulver. Det är tillsatser. Alltså är det verkligen bättre än att ha en burger grej? Jo, men det är det jag menar. Det är så här, är det verkligen så bra? Det är väl det som min fråga är. Ni kan jättegärna skriva i kommentarsfältet, ni som gillar grönt och allt vad det är. Men jag tror jag har ditt svar direkt där. Ja, du har mitt svar direkt. Jag tror legit att oavsett om det är veganskt eller inte så tror jag att de kör alltid labb typ och så här testa fram. Oh, bara. Ja. Det är labb, alltid bara labb. Ja, ja. Sixten står liksom där inne och bara tycker i sig en massa pulver och bara... Inte Sixten! Vem fan är Sixten? Men Sixten, det är han som står där med brillorna, glasögonen och bara... Jag tänkte på Dexter. Dexters laboratorium. Men vadå, det är Sixten i labbrottan liksom, vad ska man säga? Ja. Så, okej, okay, jag kommer dra igång... Ah! Vad fan är det här för? Nej. Det där kanske du kan ta. Surprise! Jag kommer dra igång lite nugget samtidigt via shaken. För jag vill bara... Nu ska jag få i mig allt möjligt liksom. Så vi börjar med det där. Bam! Just där så vi får överallt. Perfekto. Sen är frågan bara, ska jag köra båda paketen? När jag är på 200 gram, jag måste skriva ner allt det nu. Alltså jag tycker du borde köra allt direkt. Jag kör allt direkt, alltså nej. Jag tror inte folk är redo. Jag ska käka 10 000 kalorier bara veganskt. Och jag vet inte, vad käkar en normal person? Jag har sagt det 1000 gånger på YouTube innan. Men kanske 2000 kalorier, 2500 kalorier om dagen. Käkar väl en normal människa. Och jag ska smälla i mig 10 000 helt enkelt. Och det är väl inte svårare än så. 200 gram, det här är 460 kalorier. Kommer räkna med live samma idag. Så bam, vi kör ett sånt här paket. Vi kommer smälla i det här nu direkt. Inga konstigheter. Sådär. Så. Kasta ner den där. De där är igång, skitbra. Och medan vi väntar på att de ska bli klara så kommer vi att göra en shake. Och nu behöver vi nästan den här vågen. Glöm nu inte besticken i. Nej, jag vet, okej. Okay. Jag körde ju en fruktkalori challenge i somras. Du får nästan visa en bild. Ja, det kommer in en bild här. 597 gram, det blir då 597. Jag råkade väga med kniven i. Och jag ska vara helt ärlig, jag märkte inte det i stunden. Jag märkte inte det när jag redigerade videon. Och jag märkte inte det när jag kollade på videon efter. Utan ni var tvungna att skriva det i kommentarerna. Men det är bra, ni ser allting som inte jag ser. Vilket är helt sjukt. Det är så mycket grejer hela tiden. Men nu, varför är det här error för? Är det för tungt eller? Jag är så hungrig, jag bara får äta. Säg inte att den här är paj. Hur fan ska jag räkna då? Fungera för det helvete. Nej men vad fan. Den är helt error. Den är förstörd. Vågen är typ slut på batteri, vilket är knasigt. Vi har fått upp den här, den kommer inte funka. Vi måste ju ha vågen för att veta att vi väger rätt. Vi tänker inte göra en jävla BS-skit här och fejka med kalorier och eller gram och allt och det. Så vi lägger den här då. Vi kommer använda den sen. Jag får då köpa det, eller helt ärligt, Theo slutar nu. Ska vi han köpa det, snabbt som fan. By the way, så länge, vi kommer spela i två stycken så här paket nu istället. Så, X2 på dem. Kör vi det här istället, vi börjar med det här. Välkommen till Telia Mobil.
Ja, det är ändå nice sound effect. Jag ska veta vad jag säger nu. De här är faktiskt goda. De ser goda ut. Ja, jag har ätit dem innan. De här är nice. Och det ska de ändå ha. Medan vi väntar på dem där, jag tänker att jag kommer köra ett helt sånt här paket. 13% protein. Det kommer jag fett ont i gommen nu. Men jag ska smälla i mig hela. Hur mycket kalorier är det? Så jag tänker att jag gör något dumt här nu. 470. Nej, men då vill det inte vara jag. Vadå? Jag trodde det var jag som fick ont i gommen när jag äter så här chips och sånt där. Ja, nej, jag har fått gomman det. Jag vet inte. Jag vet allt det här. Ja, alltså det är jätteäcklig känsla uppe i gommen. Okej, 110 gram är den här på. 110. Det är 500 kalorier i hela det här. Ja, men det kan vara värt alltså. De här är ju lite läskiga liksom. With me if you feel like 550 on the fast stick, you can get high with me, that's a deal, right? Kan du köpa så här runda batterier till min Ford? 2032. Ja, exakt, 2032. Jag ser att man får klara nu, jag vet inte om de är klara, men jag måste ha mat alltså. Så det är fortfarande chipsen kvar, jag har typ halva påsen kvar. Men nu kör vi de här nuggetsen som är nästan 1000 kalorier. Och ja, vi ser vad så här de smakar. Okej. Vet du vad jag borde göra? Jag sänker hela skagenröran tillsammans med de här nuggetsarna just nu. Perfekt alltså, ibland gäller det bara att använda hjärnan lite. Så där, lägg till lunch, bam bam, scanna den här rackan. Hur mycket har vi? Boom bam bam. 200 gram, skriver in, 200, let's go. 840 kalorier i den här lilla burken. Ja men det är alltså, jag ska, vi kör hela burken. Ja, det här var nice. Då har vi en riktigt nasty tallrik, det här måste ju vara 1800 kalorier någonting tror jag, på ett tag igen. Kör vi! All right, just nu är jag på 2010 kalorier. Och jag har käkat hela den här då. Två paket med nuggets. En halv påse med dill och gräslökschips. Så 2010 kalorier. Jag har inte räknat med hela påsen. Med hela påsen så är jag på 2200 någonting. Hur som helst annars, jag känner mig inte mätt för 5 öre. Där gick ner fett snabbt, jag vill säga. Vad är man ut då? Ja, det var fan typ 4-5 minuter kanske bara. Så easy peasy lemon squeezy, vi rullar vidare. Det gömmer sig en förrätt nere i frysen tänker jag. Så jag vill förrätt efter det blir det. Så jag vet inte om jag ska springa ner dit och hämta den nu. Och bara smaska i med den direkt. Eller om man väntar på något annat. Nej, jag springer fan ner och hämtar den. För att det har varit så jävla mycket hat och snack om det här med strumpor i såna här jävla flipflops. Vad fan är grejen? Jag fattar inte. Det ser hur snyggt ut som helst. Speciellt svarta strumpor också. Nej, det är lite drip på det måste jag ändå säga. Så här gömmer det sig alltid grejer, det vet vi om. Och speciellt här. Och nu har vi en vegansk Ben & Jerry. Det här blir grejen alltså. Aldrig testat den här. Jag käkar aldrig Ben & Jerry's heller. Annars det är ju kanske en om året. Knappt det. Så cookies on cookie dough. Ice cream. Karamellgrejer och vegan of course. Okej. Så alla grabbar drog ju nu. Så det är bara jag kvar här hemma. Men de kommer tillbaka om en stund. Så jag får köra allt själv nu. Så jag har ställt upp kameran på två russinlådor och min bilnyckel. Så om du undrar varför den står lite konstigt så är det väl därför. Men vi öppnar upp den här. Men innan det så tänker jag att vi skannar den här då. Kollar hur mycket kalorier det är vi får i oss om vi käkar den här rackan då. Så om det är värt helt enkelt. Jag har inte ens kollat om den är bra. Jag bara tänker ju direkt Ben & Jerry. Varför står det på spanska när jag skriver in den här? Och då 166 kalorier. Gram 406. Det är 1072 kalorier i den här rackan. Det är bra grejer. Bra skit. Du är ju på 3000 typ. Vegansk glass. Ändå jag käkat innan den här tre vänner. Den var inte god. Men okej. Det här var bra. Det ska de faktiskt ha. Det här var bra. Okej, men vi smäller oss i den här tror jag. Det borde inte vara några större konstigheter. Den var perfekt kall. Så jag kommer bara luta mig tillbaka här. Då hörs vi. När den här ligger i kaggen och gott och så. Ja, det är bra. Jag har försökt vegan och du vet vad jag gör. Kommer jag klara det? Vad ska du göra ens? Käka veganmat i 10 000 kalorier vegan. Ja, det klarar jag. Det tror jag. Det tror jag. Den där vegan Ben & Jerry var svingod. Och hur mycket var det i? 1072. Det är typ som vanlig. Ja, jag minns typ inte hur vanlig smakar, men jag vill säga att den där är riktigt nice. Åh, nice. Åh, han löste batterier, den jävla kungen. Nu kan vi mixa lite med den här vågen då. Den funkar inte, så jag antog att vi måste byta till nya batterier. Då kan vi väga sen och göra en jävligt rolig shake. Eller vi behöver typ väga allting vi egentligen gör idag. Om vi inte käkar upp allting som hela paketet innehåller då, helt enkelt. Men nu var det som en liten paus här i mitt glassande. Det går ganska långsamt om jag ska veta. Jag tycker det är svårt att äta glass snabbt. Alltså, det blir så här
kallt för hjärnan liksom. Nej, nu jävlar. Men gör den där som ni ser. Jag vet hur lång tid det tog. Tror det var typ 7-8 minuter kanske. Men ni har sett snabbspolning. Men jävlar, den här satte sig ändå lite i kaggen. Jag vill säga det. Jag känner att det var mycket socker. Alltså det, hur mycket är det där? Jag vet inte. Det står ju bara på finska. Jag har ingen jävla aning. Alltså varför skriver de inte på svenska? Eller kanske står på svenska. Ja men det är ingredienser. Jag handlade utifrån principerna för massbalans. Totalt 21%. F. Förvaring vid minus 18 grader eller kallare. Bäst före utgången av... Ja, men det är skit. Ben & Jerry, box 1056. Ligger i Sona. Om ni vill ha deras telefonnummer så kommer den här. 0771-889009. Det är bara slå dem en pling. Om ni vill. Okej, kalorier. Vad ligger vi på just nu? Nu ska vi se här. Vi trycker in allt det där. Vi är på 3082 kalorier. Jag mår jävligt bra, men ska vi äta ärlig. Jag tror jag då kommer softa kanske en liten stund innan jag äter nästa måltid. Klockan är 14.34. Och jag började typ 14.09. Så vad blir det? 20 minuter någonting ish. Så har väl jag smält i med 3000 kalorier. Jag tänker väl att det är ju rätt bra. Jag mår inte jättedåligt. Jag känner dock att jag får ta det lite lugnt med socker som jag sa innan. För det är en så jävla typisk grej. Käkar du för mycket socker så kommer det döda din aptit. Så du blir helt fuckad för resten av dagen och kan inte äta mer. Så mycket mer såser och allt sånt där. Tänk er att den här skagenröjan som jag käkade. Eller nästan som jag käkade. Den har nästan lika mycket kalorier som den här Ben & Jerry som jag käkar nu. Ben & Jerry hade typ, vad hade den? Typ 200-300 kalorier mer. Den här skagenröran smäller i mig på en minut typ. Alltså väldigt start. Så det är the way to go tror jag. Såser, 100% och friteringar och allt det där. Det här som jag åt nu, den här, en Ben & Jerry sockerglass liksom. Det är inte ett bra val egentligen. Jag har bara sugen och vill testa lite andra grejer. Men jag kom på nu att vi har lite roliga pizzor vi ska testa sen. Och det blir jävligt intressant. Men nu bara frågan. Kommer jag klara det här på 4 timmar? 7000 kalorier till. Ja men det gör jag. Det fixar jag. Inga problem. Okej, okay, det kommer ett jävligt fett paket som jag ska hämta ut på Mekonomen. Inte det jävligt random att hämta ut paketet. Du skojar nu? Nej, jag driver inte. Jag ska hämta ut... Det är väl för fan bil? Ja, jag vet. Men det stod att jag har ett paket hämtat ut på Mekonomen. Och det är från England. Det här är jävligt fett paket. Jag har sett fram emot det här fett länge. Så jag tänker att vi kommer köra en liten unboxing efter jag har hämtat det när vi kommer till hämten då. Men det kommer bli jävligt fett. Det kommer bli jävligt fett. Jag kommer ut strax. En tomtesäck. Blir det dra hem och köra en unboxing på det, eller? Ja, jag tänker ja. Det kan vara jävligt fett. Paketet vi har ut förut är här. Och nu tänker jag att vi kör en unboxing. Nu kanske många tänker, vad fan är det för paket han gaggar om? Men ända sedan jag började träna så är det ett speciellt klädmärke när det kom till gym som jag använt. Jag tänkte bara, fan det vore en dröm helt ärligt att få spons eller bara köra någon typ av samarbete med det företaget. Kanske bli signad av dem till och med. Jag ska väl ärligt säga, dagen har faktiskt kommit, vilket är sjukt jävla nice. Så jag har teamat upp mig tillsammans med Gymshark. Så den här snutten just nu är i samarbete med Gymshark. Jag har fått hem en jävla massa kläder av dem, vilket är sjukt jävla nice. Jag ska väl helt ärligt säga att det är en dröm faktiskt som har gått upp, eller gått i uppfyllelse. Och jag tänker att jag ska testa lite kläder som jag beställde från deras sida och häromdagen som jag har fått hem nu och se hur det sitter. Jag köpte mitt första Gymshark-plagg tror jag 2015. Jag hade gymmat i typ ett år ganska exakt. Köpte lite linnen därifrån och typ brallor. Så det känns jävligt fett. Riktigt kul. Vi kommer köra en pack-öppning idag och jag vet inte riktigt om den är... Den här är storlek L. All right. Så jag tänker att vi testar lite grejer så får vi se vad som händer. Och det kommer finnas en länk i beskrivningen så ni kan trycka på om ni vill ha någonting från Gymshark. Där är då träningskläder. För alla kanske inte vet vad Gymshark är kommer på nu. Men där är träningskläder. Och ja, även fast det är träningskläder så betyder det inte att du inte kan ha dem annars också. Jag brukar glida runt i träningskläder annars också. Men här har vi i alla fall en sweatshirt. Heter det sweatshirt? Ja, det heter en sweatshirt. Det finns en Gymshark-länk i beskrivningen här under videon ni kan trycka på. Om ni vill handla någonting, det finns massa kläder. Det finns både för tjejer och killar, för er som inte hänger med i de svängarna. Så det finns massa grejer. Alltså det här är bara några av flera hundra olika plagg som det finns. Det finns jäkligt feta grejer. De kommer med nya kläder
hela tiden. Det finns massa andra färger och så vidare också. Så in där, tryck på länken om du handlar någonting, så supportar du mig och Gymshark, för det är fett nice. Det är fett kul att vara sponsrad av Gymshark och köra med dem. Jag tycker det är fett jäkla nice. Jag har aldrig haft någon sponsor riktigt när det gäller gymkläder och sådär overall. Så det är jäkligt fett att det just blev Gymshark. Så det ska bli fett kul. Du öppnade en case! Nej, du körde en upgrade! Ja, en upgrade, det var en upgrade! Det var bara en dollar vi körde. Vi kör. Okej, jag torskade till $3. Fuck. Jag har inte käkat någonting nu på en och en halv timme kanske. Ska du trycka i 3000? Ja, men alltså, jag är på 3000 kalorier och så här. Jag börjar bli hungrig. Det är sjukt att säga, men jag börjar bli hungrig. Ja, öppna Fedora här. Du öppnar Fedora? Okej. Okay. Men börja tycka nu, ska vi gå ner och få i det lite? Vi drar ner och jag kommer en sjuk shake, vet du vad? Ja. Nu funkar vågen. Nu är det jävla dags, jag kommer en galen shake. Som sagt, jag har inte käkat på fett länge, så nu jäkla kör vi igång. Vi fick vågen att dra igång också, vilket är jättekul och trevligt att se. Så nu kör vi här, nu är det på riktigt. Den väger noll nu. Nu har vi tryckt noll. Okej, okay, skitbra. Jag behöver din input, Adam. Vad tycker vi att vi lägger i här? Jag tycker 200 gram jordnötssmör. 200 gram? Typ 3 eller 4 stycken avokados. Tror du avokado passar till jordnötssmör? Det tror vi, okej. Okay. Och lite kakor kan vi köra med det bara. 200 gram jordnötssmör, det är 1178 kalorier. Vänta, innan vi bara fortsätter. Ja. Adam, jag har tänkt på det hela dagen, jag tänkte fråga dig hela dagen. Vad fan har du gjort på din arm? Vart? Är det ett födelsesmärke? Eller att du... Ja, det här är en krigsskada. Det är en krigsskada. Krigsskada, ja, men han är ju militär för fan. Nej, okej, så 200 gram av den här peanut butter ska vi ha. Åh, chunky. Alltså det där är liksom 90... Alltså det där är typ 500 kalorier. Eller det är 500 kalorier. Det är inte... Alltså det ser ju ut som... Det ser ut som efter typ... man har varit på tajen liksom. Ja, men exakt. 195... Alltså här, vi ska räkna allt. Så nu är det 206 gram. Och då kommer jag skriva in 206 gram. För varenda gram här räknas. 206 gram. 1213 kalorier är där. Inte det helt starkt. Jo, men det är nog fan inte så jättelätt att trycka heller. Du tror inte det? Nej. Men jag kommer lösa det. Så rullar vi vidare. Bam, bam, bam. Okej, där var avokados. Tack så jättemycket. Avokado. Bam. Och så ska vi se här. Bam, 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 bam. Och de väger 31 gram. Eller det kommer bli så mycket fett. Okej, gör inget mer av dem. Det är bra. Och sen har vi... Där, vi har 60... Nej, jag har milliliter igång! Okej, där. 65 gram. 107 gram. 151 gram avokado. Skruv in det här, den här shaken kommer bli helt jäkla sjuk alltså. 151 gram. Okej, det var bara 300 kalorier. Det kan inte stämma väl? Jo, det kan nog stämma. 300 kalorier, bam. Jag kommer faktiskt inte ta mig med sån här snuskigt skit nu. Vi kommer köra på All Pro. Plantgurt, inte yoghurt utan plantgurt. Ska vi se här, hur mycket vill vi ha av den här då? Den här räknar man då i gram. Let's fucking go. 196, 195, 212 gram så det kan säga här. Bara så att alla ser. 212 gram, det är 140 kalorier bara. Det var inte alls mycket, men det är väl bara för att den ska ha någonting att blanda runt i. Sen nu resten tänker jag att jag kommer köra vatten. Det är riktigt äckligt, men det är faktiskt sanningens ord. Okej, så den här shaken är då på 1651 kalorier. Hade nästan kunnat slängt i något mer. Chips eller någonting, eller? Släng i lite chips. Jag vill inte ha för mycket vatten här nu, för det får inte ta över liksom. Jag kommer att lugna pucka. Jag har druckit så många konstiga shakes i mina dagar. Tror säger stopp där, va? Det luktar ju väldigt mycket jordnötssmör. Åh, den var ju varm. Den var ju svinvarm. Skål på er! Ja, kan jag säga hela. Ja. Åh, det var så jävla... Alltså, fettigt. Nej, nej. Let's go! Let's fucking go! Jo, men det här är godkänt. Det här är godkänt. Ja, det är godkänt. Där är jag proof, där är proof. 1000 var det, 800. Inget. Okej, så vi har då totalt ätit i den här challengen än så länge då 4733. Live som säger till mig att du är 2131 kalorier över. Då har jag skrivit in att jag är på det då, vilket jag typ inte heller är egentligen. Så vi har väl hälften kvar ungefär. Och det har väl gått typ
Det har varit gott, 2 timmar. Så jag startar. Så jag vilar typ en timme. Så för jag tänker att, ja men okej. Okay. Jag skulle klara på 4 timmar så jag kommer göra det. Ja, du sätter. Jag kommer klara det. Bro. Jag kommer pusha dig annars om du inte orkar tycka med mig. Ja, då du får bara skrika alltså, på. Alltså jag kommer bara köra ner ett rör i ditt slang i din käft och bara trycka ner någonting där i. Alltså jag skiter i. Om du inte klarar det så kommer jag göra kaos med dig alltså. Nu är det dags. Nej men jag tänker så här, ska jag klara på riktigt så får jag fan klara på riktigt. Ingen jävla lats och lajban grejer. Vi sätter igång 2 pizzor nu tänker jag. Så vi kör först ut så har vi en Billy's pan pizza. Det är nog alltså allt det är bara att säga hela tiden att den är vegan. Men no shit, det är en 10k calorie challenge vegan. Det är klart som fan den är vegan. Så där, skitbra. Nu lägger vi till mer mat här så kommer vi scanna in den här för den kommer vi käka hela av. Bam, där. Billys väg 408 kalorier i den här. Vet inte om det är bra eller dåligt. Hallå, är det någon av er som har käkat den här veganska pizzan någon gång? Ja, jag gjorde det på när vi körde 30 år sedan. Ja. Jag tog en tugga och kände, det här smakar ju lite som min haga. Okej, okay, så den här kommer smaka som min haga idag. All right. And we wait. Ba-ba-ba-ba-boom. Är den här klar eller? Den här är inte klar någonstans. Jag körde 2 minuter på 900 fucking grades alltså. Jag vet att det inte är 900 grader men det är, låt mig. Är det 3 minuter? Stenugnsbakad panpizza. Veg och Tex-Mex. Veg och färs. Majs. 190 gram och den här är fan mer kaos. Alltså. Jag slänger in den här i mikron direkt efter när det är klar. Så om typ en minut nu typ. 1, 2, 3, let's go! Smäll in den jäveln också. Nu ringer det här. Hallå. Tjabba. Tjena. Hur går det? Det går bra. Ska käka en vegansk pizza nu. Okej, okay, nice. Jag är klar. Alltså jag... Nytt jävla, kom igen. Min fråga är, vad innehåller den här pizzan då? Det... Okej. Okay. Nu ska vi se. Det var inte så tokig. Skulle du kunna säga vad det smakar som liksom? Mm. Det här, du sa att det smakar som din vänstra. Men jag säger att det här smakar som min högra. Jag sa att det smakar som min högra. Jag har bara en höger. Du har bara en höger? Jaha. Det här är plast. Vad har du piper det? Vad är det här för? Den andra gojsiga... Pizzan har varit billigt. Ja, det är det. Jag vet inte hur mycket kallt som där har du sett, men... Det här luktar faktiskt jävligt gott alltså. Det gör det. Det är någon sån här Tex-Mex-Janne liksom. Okej, gott folk. Vi har 2 pizzor vi ska arbeta lite med här då. Vi ska lägga in den andra pizzan också nu. Lägg till mer mat, streckkod, bam, vi kör där. Bum. 190 gram, det är 412 kalorier den. Och typ så här 402 den här, så det är... Typ samma. Så efter jag har en... Käkat. De här två, det är på 5553 kalorier. Alltså det är nästan jordnötssmör, eller jordnöt... Ja, vad heter det? Peanut butter. Den är bara, den är bättre liksom. Ja, alltså jag tycker att du borde stärka jordnötssmör på den där. Alltså nästan. Det är ganska äckligt. Men alltså jag tänker, det blir ändå... Alltså bror, vi är ju mer kär. Ja. Poängen är bara att det ska inte vara gott. Oh, ba-boom! Den här var ju svinvarm. Jag väntade tills den här kylat ner sig lite för den var jäkligt varm och jag vill inte bränna gommen. Typ vad är det? Jag vet inte om man ska mikra eller ha den här i ugnen. Jag mikrar ju den. Men vad Billy sa var fan bättre. Jag tänker att den där inte är god alltså. Mm. Jag käkade den för jävligt länge sedan. Jag kommer inte ens ihåg hur den smakar. Mm. Och den var inte konung då? Nej, då kommer jag ihåg att den var rätt inte nice. Då är frågan om man drar och tränar efter det här och sen fortsätter. Drar vi och tränar efter det här, den här pizzan. Och så, sen käkar du vidare filmet. Alltså jag tycker du borde trycka in lite mer, du vet, carb overload, du vet. Man, han kommer inte ens palla gymma om man trycker in för mycket nu. Alltså som jag mår just nu så mår jag så här. Nu skulle jag ändå kunna träna rätt argt. Jag är ganska mätt nu, ja. Men om man fortsätter nu ett snäpp så kan det bli så här, att det krampar i kaggen och då pallar man inte ens träna. Och det jag tänker är om han kör efter, för jag brukar bli lite halt. Du vet hur man blir när man tränar hårt liksom och efter. Man är hungrig som fan! Måste bara säga det. Oh, wow, wow! Helvete. Vilken jävla race. Jag måste bara säga det. Vi nådde ju 10 000 likes på förra videon så tack som fan. Den här bilen.
Ja, rest in peace. Jag har lite ångest. Alltså, jag ska... Den här bilen kommer flippas någon gång i vinter. Jag vet inte vilket datum än. Ni kan kommentera något på ett datum ni tycker vi borde köra. Och flippa den jäveln på. Och så kör vi helt enkelt. Ja, det är trycka plåt och bara köra på. Fan, det är ju bättre kan det inte bli. Det är dags för gym, eller? Jag tänkte det. Ja, ja. Men det ska käka först. Du kan hänga med. Om du stänger av kameran kan du käka lite chicken teriyaki med oss. Ja, men det är då inte jag vegan. Off cam. Okej, så jag glömde då min kamera hemma. Nej, det är inte alls det. Jag har med mig kameran här. Men, som vi ser här. Inget minneskort där i. Du, jag började kolla på materialet hemma på datorn och bara, oh fan vad nice det blev. Alltså den här telefonen är sjuk. Ja, den är sin. Jag måste det här på Samus på mig. Jag har exakt lika. De kan inte sätta mig också. Det här, din telefon är galen. Ja, mannen. Men vi kör med telefonen då alltså. Ja, kan vi göra slå också. Vad sa du? B-rolls också, eller? Alltså jag ska köra allt. Alltså det är telefongibbet liksom. Cardio. Jag kommer köra 100 cals. On the band. Det är inte en kotte på gymmet. Det är fredag, klockan är 19.00. Grejen är att alla är ute och dricker saft och käkar lite bullar, för nu har ju restriktionerna släppts. Första fredagen utan restriktioner på 2 år. 1,5 skulle jag ändå säga. Ja, det är nice. Men, idag ska inte vi njuta. Det är imorgon. Jag ser lite ut som en flintis, va? Det ser ut som en högra pungkula om den var ljus alltså. Okej, den högra. Ja. Sometimes I get so mad, there's no control in me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go. So just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things. Realize something needs change. Cause I know you got me f***ed up. Let me show you what's up. Enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted. So mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes. I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I'll lose my shit and I go crazy when I'm mad. Jag ska vara helt ärlig, mitt pass idag, det var det sämsta på länge. Men skitsamma, jag har kört lite rygg idag, det blir ingen biceps. Jag måste idag köpa lite max nu. Lite max, lite snuskiga burgar och sånt. Lite snuskiga burgar, lite kalorier och grejer. Men vi signade ut med passet, du tycker ändå 130 bänk, vadå? Jag glömde mina minneskort i kameran hemma. Var det first? Nej, det är inte första gången. Nästa, jag vill nå 140 om typ en månad max. Alltså, jag tänker på det burkar med månaden. Det är bara att köra femmor. Det är bara 25. Nej, jag kör bara 12. Alltså. Men det var. Det är så man bildar volym. Men samtidigt. Jag blir ändå starkare.
Jag tror du sa nu. Ja, ja, nu slutar vi snacka. Vi drar till Max nu. Jag behöver kalorier. Fan. Right, welcome to Max. Här var ju min officiella faktiskt kalori-challenge. Nu ska vi se, jag vet inte vad jag ska ha. Tjena, tjena. Jag skulle vilja ha en crispy no chicken. Alltså en veganburgare. Och sen ska vi se det. Lite veganska nuggets. Vad är det för storlekar på dem då? Jag kör 2 stycken 9-pack på dem. Jag behöver inte ha några dipper, men om du måste lägga i någonting så är det bara att slänga i lite random. Har ni någon så här vegan shake också? Ja. Ja, ni har det? Jag har både milkshake och lickshake. Okej, okej. Okay, okay. Ja, men vi kör en lickshake som är vegansk då. Ja, men den där blåbär lät väldigt trevlig faktiskt. Tjabba! Tack så mycket. Ja, jättetrevlig. Är det kvitto här i, eller? Tack så jättemycket. Ja, jättetrevlig helg. Så grejen är, där kommer flyga ur bilen då. Jag tänker, vi stannar bara här och dricker upp det. Jag vet inte hur mycket kalorier det här är. Det kan stå på skärmen just nu. 3, 2, 1, let's go. Och vi filmar fortfarande med telefonen för mina minneskort till kameran. Var hemma. Men jag tänker att vi, innan vi åker hem nu så sänker vi den här rackaren. Ingen sugrör. Tack Greta för det. Varsågod. Den här var riktigt nice. Den här var grym alltså. Var den sjuk eller? Jävlar vad gott då. Börjar bli lite jobbigt då. Nej men då. Ja, du tycker allt det var. Men det är som att tugga på en pigelinglass liksom. Men det är lite som att få brain freeze här. Ja, i halsen. Det ser lite ut som ett emo när du har håret, så jag måste bara säga det. Är det farligt? Det blir så här kallt. Nej bro, jag tycker i mig 2 Ben & Jerry's på 10 min, vad fan. min hals nu! Nej, jag kan inte vara bra att det är så här kallt. Alltså det är is i det här. Det är det som är grejen. Alltså det, jag vet inte om man ser, men det är is. Där. Ja, det är is här. Ja. Okej, kör. 3, 2, 1. Let's go, kom igen. Mer, mer. Det är inte mycket kvar, Samuel. Det är typ 4 stora klunkar. 2. Sista klunkar, har du brain freeze eller? Rör dig på gummen, tunga mot gummen. Tunga mot gummen. Tunga mot gumma. Jag balar ju för fan. Jag gråter ju. Av en blåbärstjej. Ja, den är uppe. Den är uppdrucken. Lickchecka den ner nu. Jag vet inte, jag uppskattar kalorierna på den. 700 kanske. Då slänger jag bara ur med något riktigt så här random.org. Glöm inte bort, även fast corona över. Ja, men den här köpte jag under pandemin. Men det är nice nu att man har kvar. Folk tror ju att nu kan man inte bli sjuk efter sista september. Då är det fel. Jag har tagit 3 doser vaccin för jag fick corona ändå. Så, 3 doser? Ja, kör någon specialtest på mig. Jag ville kolla. Nej, nu är det för mycket lall. Vi åker hem nu. Okay, och så käkar vi resten av grejerna vi köpte på Max. Hello! All right! We home! Jag vet inte hur mycket kalorier de här grejerna har som jag köpte. Men jag tänker väl att vi käkar bara dem och så räknar vi ut efter hur mycket det är. Jag vet inte, det är något vatten som håller på att koka. Vad fan är det? Ingen aning. Så min tanke nu är att använda en av de här BEA. De håller så jävla mycket kall, så att doppa nuggetsen i den. Alltså det är 600 kalas per 100 gram. Och det är alltså 1200 kalorier här i lilla. Så det är helt stört. Så jag tänker väl att vi bara... Ja, vi snuskar oss alltså. Nu efter gymmet liksom. Man har gymmat. Som vi sa innan, det var inte bästa passet. Men crispy nuggets. De här är vegan, det känner jag direkt. Och vad Stefan, vad fan mycket nu. Kan smälla i med båda med nuggetsna och hela den här burken. Då känner jag nästan att vi är på ett avslut. Jag vet inte hur mycket kalorier det här var i shaken, men jag tror att vi har en vild gissning. 4000 kalorier kvar att käka. Klockan är 8 på kvällen, vi börjar klockan 2. Håll på i 6 timmar. Lite längre än förväntat, men... Fan. Håller jag på mig? Kommer jag klara, tror du? Jag vet inte, alltså på hur länge? 12 timmar tror jag vi kör. Ja, men vi kanske inte klarar det, men... Jag tänker tills det är en ny dag liksom, så jag vill typ 4 timmar på mig. Vad har du kvar att käka? Du har 4000 kals. Ja. Vad är det här du käkar nu? Den här är 1 och 2. Nuggetsarna. Det är ju typ 1 max också. Nej. Det är bara 9, men säg typ 500 dem. Eller jag vet inte vad veganska nuggets innehåller liksom. Den här såsen var fan... Alltså den var... Jag vet inte vad jag ska säga. Jävligt fast. Det är ett vanligt BB kanske som var såhär vattnig. Det ser ut som en guacamole. Ja, den är helt hård. Nästan har vi då en timelapse för det. Så
salt, modifierad potatisstärkelse, socker, kryddor, gurkmeja. Vad var det där? Jag hörde något intressant. Modifierad. Ja, just modifierad potatisstärkelse. Jag vet inte vad det ser ut som alltså. Nej, det är... Sladde. Vi har en crispy no chicken. Oh, det var ju den du köpte när du råkade köpa... Nej, det här var när jag körde min veganvecka. Då avslutade vi faktiskt på den maxen, så satt vi där. Och då satt Daniel och sa, ja. Hej, det är ju kyckling. Ja. Ja, mm. Men det står ju crispy no chicken. Ja, jag vet. Mm. Ja. Fattar du att den här dumma jäveln, han har gått till max och käkat den här typ såhär fyra... Och trott att det var så. Ja, i fyra gånger i veckan i typ såhär två år. Och bara, åh, jag älskar crispy no chicken. Och bara, men bror, jag försöker inte bara en crispy chicken. Vadå? Det är samma sak, eller vadå? Du tar ju den veganska. Va? Är den här vegan? Det är ju typ samma smak. Ja, det smakar ju väldigt lik, men det är såhär, vad fan. Om man tänker efter kyckling smakar bara inte så mycket. Och den här är så jävla hård. Att jag kan vända den upp och ner. Ingenting, alltså ingenting. Kan dunka ner så här. Ingenting flyger ner. Hade du gjort med en Lomanders, ja, då kan jag säga att då hade du... Ja, det bara sitter helt... Alltså det är som Karlssons klister där. Nuggets är nere, 9 stycken. Burgare är nere. Lyxshaken är nere. Jag skulle ha vägt såsen innan, för nu vet inte jag mycket jag tagit. Men om jag... En tredjedel. Ja, en tredjedel faktiskt jag tänkte säga också. Ja, jag vet inte, jag tror du skulle säga halva där. Ja, nej, det är inte halva. Men lätt en tredjedel. Ja. 100%. Jag ska inte lura, så ska vi räkna ut här. Jag måste bara kolla vad den här lyxshaken innehåller. Vegan blåbär. Nej, du driver med mitt liv. Ja. De har 378 kalorier. Okej, så lyxshake vegan blåbär av Max. Vi trycker in den där, lägger till mat. Det står dock på live som att den är 419 kalorier. Jag trycker in det. Ja, men det är typ, vad fan var det? Ja, men det blir bra. Sen har vi den här bean. Vi skannar in den. Stämmer min nedräkning, tror jag. Nu ska vi se här. Vi behöver ha ljuset där. 200 gram delat på 3. Delat på 3, exakt. Det är 66 gram. 0,6 gram. Okej, så det är 397 kalorier från bean. Max nugget. Okej, så 9 bitar då. Det är ändå 385 kalorier. Fan, inte mycket. Nej. Sen har vi... Kan man ju käka på Defic. Ja, faktiskt. Crispy no... Max crispy no chicken. 516 kalorier i den början. Bam, bam, bam. Jag är på 7270. Kalorier. 7270 kalorier. Så jag har 2800 kvar. Måste vila, kan jag säga. Jag har druckit så mycket vatten på senaste också, vilket inte är bra, för det mättar. Det fyller magen. Ja, det fyller magen, så det är bra. Så ni som ska göra en kalorichallenge, tar du upp med vattnet, men ni måste ju ändå dricka, så jag vet inte hur man ska lösa det där. Jag kommer gå och vila lite nu, vila kaggen så att säga, vila kistan, och så återkommer jag när det är dags att käka lite mer. Och du... Jag ska inte stå. Du ska inte stå och latcha lite. Ja. Så vi ses aldrig igen, tror jag inte. Eller? Nej, du tar inte med kameran imorgon. Nej. Okej, det var då 2700-2800 kalorier kvar sen jag är klar med den skiten. Jag vet inte fan vad det var. Något som vi kan kolla här. 7270, så det blir väl någonting. Jag tänkte göra en sån här sista galen shake nu som alltid gör alla de här videorna. Det här är ingen så här wow 10k eller 35000 kalorier challenge, utan det här är bara en vegan grej. Vi kör 10000 liksom, inte värsta grejen. Men vi brukar alltid köra shakes i slutet av videon helt enkelt. Så jag tänker att vi kommer göra en galen shake nu, lite peanut butter. Och så kommer vi ta lite av den här yoghurten som för övrigt var jäkligt god. Den här, de ska fan ha en big up alltså. För jag vet inte, det har inte blivit så mycket chips alltså. Fundera på de här veganbollarna. Sour cream onion, det låter jävligt snuskigt, men de kanske är goda, ingen aning alltså. Och inget stativ till den här kameran, så jag försöker leta efter någon burk jag kan ställa upp den här på. Ja, men tonfiskburkarna brukar ju fungera bra alltså. Jävligt trevligt. Så där, vi kör lite ett paket med pasta. Jag hittade lite frön här, de här kan vi ha typ linser med lite, sådär. Ja, men något i den stilen, sådär bra och seriös youtuber. Ja, jag har ju stativ och grejer, eller? Nej, det har jag inte. Men okej, nu ska vi se, vi ska köra lite jordnötssmör. Så vi ställer ner den där, vi trycker på zero. Vi kommer hälla ner då, vi ska ju väga så att vi får rätt mängd. Uff, det är så nasty det här. Alltså per 100 gram så är det 600 kalorier här. 591,5 om jag ska vara helt perfekt liksom, men... 30 gram. Fy fan. 118 gram. 141. Alltså jag tänker väl att vi touchar väl 200 g den här, känner jag. Det är väl inga konstigheter. 183. Alltså fan, jag har ju kört halva hinken nu typ.
Och jävlar där, 221 gram blev det nu. Har du ett proof på det? 221 gram. Tänker bara så att vi kikar hur mycket kals vi får i oss nu så att vi inte gör några dumma beslut här. 200 g, 1178 kalorier är det där då. Okej, så nu nollar vi då den här då. Och så kommer vi, ser man mig ens nu eller vad fan är grejen med det? Det är typ halva av den här kvar, jag vet inte riktigt. Man väger den här i gram. Så vi trycker bara på noll och så häller vi. Och jävlar, jag fyller ju för fan hela. 308. 309 gram. Alltså det är 198 kalorier bara. Den här är ju sjukt kalorisnål. Fucking def-grejer liksom. Nu vet inte jag exakt vad den här... Jo, men den här kommer jag landa på 1400 kals. Fan vad den här kommer bli tjock. Jag har ingen vatten i den nu kommer på. Jag tror jag ska käka lite med skeden bara. Alltså nu jävlar flyger vi på en shake alltså. Skruva på den här rackan. Vi måste ha liksom lightning på den här. Vissa youtubers kör ju så här system, studioljus. Men jag tycker iPhone-lampan är rätt okej. Kolla, alltså jämför nu. Mörkt, tänt, hur bra som helst. Sen kan man ju ställa upp den mot fyra stycken tonfiskburkar. Så det är skitbra. Så kör vi bara sådär. Så säger vi 3, 2, 1, kör då. Jävlar vad jag skruvar åt den här. Okej. Okay. Den luktar ju verkligen jordnötssmör, det kan jag säga. Den här var varm. Jag funtar nästan på om det är typ mer värt att hälla upp den här skål och käka det som en yoghurt. Alltså jag gör bara vidrigare och vidrigare grejer för varje video, men vet du vad vi gör från det? Okej, gott folk. Då tänker jag väl att det här är vår lilla så här kvälls käk, nattkäk, yoghurt liksom. Det får bli skitbra. Jag sätter mig här och bara gottar i med det här. Jag vet inte hur mycket kalorier vi kommer landa på efter det här. Den här var på 1400, jag har 2800 kvar, men det var helt ute och cykla. Oh, helvete. Det smakar sjukt mycket jordnöt. Ja, okej. Ja, men det är bra. Det där tog inte många minuter. 3. Max 8646 är vi på. Som sagt, vi behöver typ 1300 kalorier till någonting. Jag vet inte vad det skulle kunna vara. Jag måste klura ut lite. Jag vill typ testa något nytt. Det har varit väldigt mycket jordnötssmör nu. Yoghurten har vi använt. Avokadon har vi använt. Jag käkar lite chips, men det är såhär, ja jag vet inte. Kanske blir det då. Jag har käkat Max. Käkat pizza. Fan, mycket olika grejer jag käkar då. Alltså jag undrar ifall det är kaggemål. Känns lite uppsvälld, men det är såhär, värre grejer har hänt liksom. Genet, det är ju fredag då. Alla är ute. De har precis släppt på recessionen och så vidare som jag nämnde innan. Jag tänkte såhär, jag sitter hemma här helt jävla ensam. Jag har inte ett jävla skit. Så jag tänker, det här blir mitt fredagsmys. Tre jävla chipspåsar. Och jag tror faktiskt att vi har klarat den här challengen. Helt ärligt, om jag smäller i mig alla de här påsarna. Jag ska bara räkna upp lite lätt här. 470 kalorier per 100 gram. 90 gram var hela påsen. Så det blir väl typ en 430. Ja. Jag vet inte, vi räknar ut sen. Hur mycket kalorier behövde jag för att klara det? By the way, nu har det gått kanske så här 20 minuter sedan jag käkade den där... Fan, vad ska man kalla det? Yoghurt, jordnötssmörgrejen. 1400 kalorier till. Ja, men det löser vi. Så vi ska se hur de här sour cream onion bollarna smakar. Det här är då en ärlig review, så det kan vara så att du slipper käka. Jag kan börja med att säga att halva påsen är ju sådär. Så här någonstans börjar bollarna komma. Ja, men det är bra. Det är bra. Men vad nice faktiskt. Men we're done. Just det, jag måste scanna den här. Typ säga, de var nice, men som sagt, det är det med gubben. Det är det med gummen hela tiden. Det är det som är så jävla jobbigt. Fräter i gummen. Jag vet inte vad jag ska säga. Det finns någon säkert som fattar vad jag menar. 423 kalorier. Vi har 1000 till. Vi måste käka. Hör din rackare, vad ligger du på? Visa mig, gram. Vi var helt dum i huvudet, eller vad ser inte? 100, för fan. Okej. 100 gram, okej, men det är 450 kalorier här. Och ost och rödlök. Och det är 40% mindre fett och 100% god smak. Det är bra att det är det.
Åh jävlar. Ja, det var en speciell smak. Den här påsen var också lite klickbit. Som ni ser, den börjar här någonstans. Början, som ni vet, ni kan klippa halva påsen sen börja käka. Alltså min käft börjar bli så jävla torr. Jag har inte druckit något vatten här under den här tiden. Men det är det. Vatten mättar. Nej, det mättar inte. Jo, men det gör ju typ det. Man blir ett uppsvullen i kaggen och sådär. Nej, jag skiter i det. Jag bröstar det här nu. Och sen dricker jag kallt vatten sen. Som är skitbra. Sista hela, sen hittar jag en halv här nere i botten. Så. Inte knäggla upp den. Nu ska vi skamma här. Den här var inte jättenice för övrigt. Inte 30 gram heller. Vadå en portion 30 gram? Här käkar vi 100 g, 450 kals. Tack för kaffet. Bam. Klar. Okej, så just nu är jag på 9519 calorier. Bam. The last one då, helt enkelt. Det är du som är den sista bossen, så att säga. Och det är då sour cream and onion. Du har också 40% mindre fett och du har 100% god smak. Vi får se om du lever upp till det här. Nu har jag väldigt flottiga fingrar och är redo för att attackera dig. Jag vill nästan säga att den här var lite bättre. Det kanske inte ser så ut, eller jag vet inte. Men den här var... Den här börjar liksom här någonstans. Det är väl kanske en centimeter bättre liksom. Det är så jävla sånt i min käft. Nej, alltså. Jag måste dricka vatten där gången. Alltså. Det är helt omöjligt. Okej, vi ska finisha den här påsen nu. Vi har typ halva kvar. Det var helt... Alltså, det gick inte. Det var helt omöjligt. Det var så torrt i munnen. Det var starkt. Drunk in the middle of the bar now. I fucked up with somebody from my own town. She told me 110 gram är stor, nice. 497 kalorier. Och vi är på 10 016 cals. Jävlar, ska vi fira. Några timmar. Skål på det för fan, 10 000 kalorier, vegan, vegan. Jag klarar det, vilket känns jävligt nice. Fan, det, som jag sa innan, det är så här, det känns som att jag aldrig klarar mina challenges. Det är så här, Sampe ska alltid fejla dem på något jävla vänster. Men den gången klarar vi det, 10 000 kalorier, det är inte jättesvårt om jag ska vara helt ärlig. Jag tycker inte det, det var svårt för mig för några år sedan, absolut. Det enda svåra den här gången var väl att jag körde det vegan. Så det är så här, absolut inte värsta skillnaden. Men det är ändå lite grejer man måste tänka på. Så jo, det är ju lättare att göra 10 000 kalorier om man försöker vad man vill, absolut. Men vad fan, det funkade. Jag känner mig jävligt uppblåst i kaggen om jag ska vara helt ärlig. Det känns bara lite så halv onice. Jag ska inte ljuga och stå och säga att nej, men det känns som vanligt ingenting. Alltså jo, det känns. Alltså absolut, det känns ganska risigt. Jag är absolut inte hungrig, jag är inte sugen på någonting just nu. Jag vill bara typ lägga mig i sängen, sätta mig i stolen och bara, jag vet inte vad jag ska göra. Kanske kolla lite Squid Game, för det är typ det alla snackar om just nu. What the fuck. Nej men fan vad kul, vi klarade det här. Jag vet inte, vad fan är klockan? Nu har inte jag min telefon på mig, den är där uppe. Men vad är klockan? 10 någonting på kvällen. Så det tog sin lilla tid ändå. Jag gjorde inte det på 4 timmar, jag gjorde det på, jag startade vid 14.09. Och jag vet inte, klockan var 22 någonting när jag kollade senast. Den kan vara närmare 11, jag vet inte riktigt hur många timmar det tog. Jag klarade det under 12 timmar i alla fall, och det var det som var typ the thing, the shit liksom. Så jag känner att det här är approvat 110%. Och tack så jättemycket för att ni kollat hela vägen hit. Om ni tyckte det var nice, glöm inte tumma upp det här klippet och prenumerera jättegärna om ni är nya på kanalen. Och jag har inte så mycket mer att säga. Gymshark, länket i beskrivningen. Shoppa något där om du behöver träningskläder eller något. Vad vet jag, vad vet jag. Tack som fan, ha det bäst.